Skönheten i J35 Draken. Finns den? Det är flygplanets egenskaper som ger den skönheten. Skönheten att flyga den på något sätt, skulle man vilja säga. Så det är ett fantastiskt flygplan. Helt klart. De flesta som sysslar med flygning och framförallt de som flyger 35 tycker att den är väldigt vacker, och linjerna på flygplanet är mycket vackra. Speciellt om man ser den framifrån eller snett framifrån, så tycker jag den är oerhört vacker att se på. Du har de 6 sista piloterna i världen som utbildas just nu på 35-systemet. Hur känns det? Känns trevligt tycker jag, för att det är alltid kul när det kommer yngre människor som jagar på en lite grann, och man kommer in i nya saker och man får så att säga ta tag i nya problem. Jag tycker det känns trevligt bara. What sort of emotions do you have towards J35 Draken? Well, it's a very special plane for me, and I think normally I keep the emotions low because I'm a professional, but it's very special to fly it, and I can't stop loving it. Can you describe how it is to fly it? Yeah, at first it's very difficult. I mean, when I started to fly the Dragon, I had 1,100 hours in my book, but it was like almost starting from the beginning. It's totally different to fly, to land it. You have to really. It demands a lot of the pilot because it's a pilot's plane. You don't have any computers or stuff, and it's the landing and all. It's very difficult at the beginning. But I love it. I mean, when you start, and it's really hard, but the more you fly, the sooner you learn, and then the more you learn, and the experience, it grows with the experience, of course. It's very nice. Do you see anything beautiful in the plane? Yeah, you just have to look at it. I mean, the shape, it's a beautiful aircraft, and it's very special to me. I mean, you can almost compare it to a nice girl. The curves and everything, it's beautiful. How did you feel the first time you sat behind the equipment in a 35 Dragon? It was a very interesting flight. It was in October 96, as we were here for the first week for a visit, the squadron, and it was a supersonic flight out over the sea in the Juliet 5 area, and it was very bad weather. It was near the decision not to fly, but the squadron leader, Pierre Melin, decided to make this flight. And yes, the impression was great. But I have to say also a little bit strange, because the difference to a normal aircraft, it's not so stable. The aircraft was always working during turn and during making some maneuvers. So I was a little bit surprised about the control feelings and the impressions you have during the flight. But in all, it was very interesting, yes. How long do you expect the 35 system to operate in the air over Austria? Yes, the decision of the government was a few years ago to operate the system till 2005. And there were many discussions if it is possible due to maintenance reasons and pilot educations and so on. But for the time it looks like that it would be possible to operate it till 2005. 2 squadrons at all. What's the most beautiful about J35 Draken? The most beautiful thing, or for me the biggest impression, is the flying information. And when the number one, especially before takeoff, is igniting the afterburner, and you can feel it in the air, also in the second aircraft, the disturbance. And I think for me it's the most biggest impression of flying this aircraft. Det var en 3-grupp Starfighters. Jag både hade tänd efterbrännkammaren och vänster 180. Vi låg i en så kallad breddad kupé. De hade tänt upp sina efterbrännkammare. För det var alltså en fruktansvärd acceleration som man upplevde. Det hade jag aldrig upplevt tidigare alltså. Så inom loppet av 20-30 sekunder och 3-4 kilometers flygväg så var vi alltså i kapp dem där. Så vi drog av allt vad vi hade och åkte ut med luftbromsar. Men vi passerade ändå de här Starfighter-gruppen. Då hade de kommit upp i ungefär Mach 0,95 i fart. Va? Och vi passerade dem då. Så att där kan man alltså se flygplanet då som konstruerades på 50-talet för att flyga på hög höjd, bekämpa mål.
Det var då alltså fruktansvärt bra, eller har en stor förmåga även på låg höjd. De var ganska förvånade. De går alltså med hög fart och tänder efterbrandkammare. Vi kommer med allt avdraget och passerar. Vad tycker du är vackert med J35 Draken? Ja, det är klart att det har väl en viss skönhet flygplanet, men det är en följd. Utseendet är en följd av de matematiska beräkningarna som går ut i stort sett baserade på att det är den slankheten hos vinge och kropp, framförallt vingens tjocklek, som är avgörande för överljudmotståndet. Och man kan inte göra bygghöjden på vingen hur låg som helst, utan då får man dra ut vingen på längden för att få relativa tjockleken stor. Och därmed så uppstår det som du kallar för en viss skönhet hos flygplan. Det håller jag väl med om, det är ett snyggt flygplan.